Så här arbetar du med återlämning. Gå till fönstret återlämning som du finner under rubriken cirkulation. Du kan också trycka Ctrl-R på tangentbordet eller gå via genvägen på ikonraden. Markören står på fältet för etikettnummer där du skannar, knappar in eller låter RFID-plattan läsa in ett eller flera exemplar. Om du knappar in numret för hand så måste du avsluta inmatningen med Enter eller klicka på Återlämna. Ibland dyker det upp information som dialogrutor när du läst in en etikett, till exempel om exemplaret är reserverat. Det kan också röra sig om ett exemplar som tillhör en annan enhet. Alla sådana här informationsrutor kan stängas med mellanslagstangenten eller ett klick på OK. Om ditt bibliotek använder funktionen infångningsstyrning kan du ibland få en dialogruta som ser ut så här. Den upplyser dig om att ett exemplar av denna titel finns inne på den enhet som aktuell låntagare har valt som hemställe för denna reservation. Svarar du nej på frågan om detta exemplar ska fångas in till den här låntagaren kommer boken ut på plocklista på den enhet som har den inne. Detta syftar till att minska antalet böcker som skickas mellan enheterna i onödan. Ibland berättar systemet för dig att det finns information på låntagaren som du som personal bör kontrollera. Det kan till exempel stå att en reserverad bok finns att hämta, en skuld eller en signal. Då ska du gå in på låntagarinformationen. Om låntagaren har en signal så visas den i fliken Signaler. Klicka på att visa för att läsa hela meddelandet. Om du bedömer att meddelandet inte längre behöver stå kvar, klickar du på Ta bort och sen OK för att komma tillbaka till återlämning. Efter varje återlämning kan du välja om du vill skriva ut ett kvitto. Om inte kryssrutan kvittoutskrift är markerad som grundinställning kan du här kryssa i den och kvittot skrivs ut då du avslutar återlämningen. Du kan välja vilken typ av kvitto låntagaren ska få. Det finns oftast en förvald inställning, men om du önskar att ändra kvittotyp kan du göra det här innan du avslutar. Långt kvitto innehåller alla pågående lån samt reservation och eventuella skulder. Kort kvitto innehåller endast återlämningar som gjorts just i denna transaktion. Du kan också välja att skicka kvittot med e-post. Den skickas då till den e-postadress som är registrerad och valt som aktiv på låntagaren. Du kan gå tillbaka till tidigare låntagare så länge de ligger kvar i fönstret, vilket de gör, ända tills du avslutar eller klickar på ny återlämning. För fler tips och mer information om återlämning är du välkommen att läsa aktuellt hjälpavsnitt.